Hon är ny. Jag kommer till dagens video. Jag är nyvaken, det är sista dagen på jullovet. Jag har inte laddat upp någonting där jullovet typ. Och anledningen att jag har jobbat nästan varje dag sen jullovet började. Och det har funnits någonting att spela in. För att jag har gjort samma, eller jag spelade in en dag när jag åkte hem till min mormor efter jobbet. Varför jag hade gjort det. Men i alla fall, det är lite grejer. Sen jag spelade in senaste gången. Jag har faktiskt flyttat. Och jag tror jag pratade om det i mina andra videor. Så... vänta. I alla fall flyttat. Jag har lämnat Östberga där jag bodde i många x antal år. Och nu bor jag i Nybohov. Bättre än Östberga. Jag är lite ledsen att flytta. Det var lite tråkigt att flytta för jag älskar verkligen Östberga. Det är det. Men det här lägenheten är finare. Jag ska ljuga. Och sen... området är bättre. Man måste tänka så också. Så... jag är nöjd. Nu... jag har precis vaknat. Men dock en sak igår. Vi har fått vattenläcka i lägenheten. Tur är det här hyresrätt och inte bostadsrätt. Så man behöver inte peja för någonting av det här. Men det börjar läcka vatten från det här. Så jag kan inte dricka vatten ur vattenkranen. Jag får dra till toan. Och jag har en bok jag måste läsa ut. I skolan. Så att jag är klar till imorgon. Det är typ 300 sidor. Jag är på sida 157 tror jag. Boken heter Kite Runner. Problemet är att jag inte vet. Boken handlar om så mycket, det är det. Jag tänkte att jag ska försöka, alltså jag glömmer bort vad jag, alltså jag är på sida 157, jag glömmer bort vad jag läser. Det känns som att jag bara läser. Men jag registrerar inte i huvudet vad det handlar om. Så jag tror att jag ska göra såhär, mission till dag att läsa så många sidor som möjligt. Det är själva uppdraget då. Och på något sätt måste jag fixa det. Jag orkar inte. Det här är från sidan av Kite Runner. Det blir boken heter. Det är 4-5 sidor. Jag ska gå till gymmet snart. Typ om en timme. Och köra ben tänkte jag. Jag har tvättat klockan 4. Jag vet inte om jag sa det. Så jag måste hinna med allting. Så jag kommer tagga och göra det. Men vad finns det att äta? Vi har moussaka. Det är så här kött, potatis och grejer. Det skulle jag faktiskt kunna ta och äta nu. Ja. Jag måste ta och äta moussaka. Ja. Vänta. Jag körde så jävla äckligt pass med min morbror igår. Vi körde axlar triceps. Men jag kör med min morbror så han körde äckligt. 10x år än vad jag kör. På allting. Så jag kan liksom inte köra bröst då. För mina axlar är... aj! Mina axlar är paja. Alltså träningsverk. Och jag kan inte köra rygg idag. För tri- alltså det är såhär... hela min kropp är förstörd. Förstår du vad jag menar? Så... tyvärr måste jag köra ben. Nej, nu har jag sån här. Öppna den. Sen tallrikar ligger där. Jag hittar direkt. Vattenläckan kan vi stänga igen direkt där. Sen här är moussakan. Jag tänker mycket kolhydrater och sånt. Det kan vara bra att du vill ha gympasset. Shit, jag kan inte. Jag tror att det är halva den här. Det är sådär jag lugnar nu under dryck på morgonkvisten. En pizza slice då. Jag ser en rolig grej. Mamma fick den här av sin farmor. Så ni kan tänka hur gammal den är. Och det är det som hon fick den. Att hon, alltså, som present. Så utan hennes farmor använde den här. Från hennes ungdom. Från hennes ungdom. Till som blev äldre. Ah. Så den är ganska gammal faktiskt. Men. Skitbra.
2 minuter. Senti, Dio non sus. Te majonnäs. Tar vi där. Sen sriracha skulle också vara gott. Sov en hel setup här. Jag ska gå till gymmet. Tänkte köra benpass faktiskt. Shit, man ser en sån fin kräm i ansiktet. Jag tar bort finnar och grejer. Men här är jag. Jag tänkte gå och köra ben nu. Och de på svenska bostäder kom. För att kolla den här vattenveckan. Tydligen var det inte så dramatiskt som jag och mamma trodde. Utan man kan fixa det jättelätt. Man måste bara lägga kött på den grejen. Sen är det allt. Så det är det jag ska göra. Men jag ska också gå och tvätta. Så jag ska kolla den direkt. Där uppe ligger tvättstugan. Okej. Okay. Vi får ut i allting sen också. Men fan vad jag tycker om det här nya stället är bättre än Västberga. Alltså, det är för att jag är nyflyttad. Kanske känner mig lika bekväm än. Men det kommer nog med tiden, antar jag. Och jag hade min vinterjacka, jag tänkte att jag ska få min vinterjacka på någon sån här fleecetröja typ. Men jag var hemma hos min mormor och kunde hon laga mat. Jag lägger inte lite, alltså det är äckligt utan man steker kött och grejer. Vi fastnar bara för att alltså, ni som kopplar, ni kopplar, det fastnar på jackorna och grejer. Så jag la mig vinterjacka på balkongen sen får vädras. Så det är allt. Jag tänkte köra ett benpass nu, så måste vi hemma innan 4, klockan är 2. Jag ska tvätta, jag gör review på nya tvättstugan. Alltså jag är så jävla mycket att tvätta, det är helt sjukt. Alltså, nu är jag inne på mitt sista par rena kallingar. Och mitt sista par rena strumpor. Så då på tid att jag går och tvättar nu. Annars har det blivit kaos. Nu ska jag köra ett benpass i lugn och ro. I lugn och ro, jag har lite tidspress men annars är det lugnt. Som ni ser här, som vanligt så spelar jag aldrig när jag själv tränar. Men här ser ni krisen kött i vader. Jag är klar med gymmet nu. Jag filmar ingenting som vanligt, men jag filmar typ en övning. Och låt den se att jag kör det. Nu måste jag gå och tvätta. Så jag tittar på dörren. En hand. Okej, som sagt, jag är klar med gymmet nu. Hårt benpass, alltså hårt. Det är inte det att vara så här tunga, alltså att jag körde, ibland jag brukar köra så här 9 benövningar, idag körde jag bara 6. Men det var någonting, alltså jag var så här trött, grejen var, jag körde mina tyngsta övningar först, det jag tror var jobbiga. Jag brukar alltid börja med leg extensions och så vidare, för att jag brukar bara göra så helt enkelt. Men nu är jag gjort tvärtom, jag börjar med så här squats och så vidare, benpress och där grejer. Så det blev liksom tyngre pass. Alltså det blev jobbigare direkt än vad jag var med. De brukar avsluta med, så jag brukar varva upp med lite lättare övningar. Sen när jag kommer igång brukar jag köra de tunga. Men så blev det inte den här gången, utan jag pressade dem max. Jag körde så bra jag orkade. Så jag märkte att jag avslutade med leg extensions. Alltså jag var så jävla helt död. Yeah. Jag ser till varför jag tittar ansiktet. För att man svettas sådär. Det kan vara skönt att bara plocka bort allt som man får finnar och grejer. Fy fan, så. Nu ska jag ta och äta lite innan jag tvättar. Ska vi se hur mycket tvätt jag har. Allt där är mitt. Och kört loss här för att jag ska kunna mäta så här hur mycket tvättmedel jag ska lägga på. Men helt magnat. Jag står och fixar lite mat nu tänkte jag. Det blir dom att sacka igen, antar jag. Vad anfådd jag är. Vad fan ska jag lägga upp er? Kan jag typ köra så här? Jag försöker inte göra så här. Jag lägger upp er. Så här kanske. Bam. Då borde ni se. Ja, skitbra. Jag äter dom att sacka igen.
bist gut bereit. Hur ser inte, mig ser jättebra nu. Nice. Tar vi igen. En liten större och gärna ta en liten större slice då. Jag var ute med förra. Så. Så lägger vi in den på 2 minuter igen. Så. Jag vill ha allting. Och imorgon börjar skolan igen. Då är vi till slut. Det här är bokstaven det bästa målet jag har haft någonsin. Jag ska så någonsin. Och anledningen är att jag jobbade hela lovet. Lite sköna pengar kommer komma in. Tacka Gud för det. Men. Nu är jag lite trött. Men jag är tvättigt som börjar snart. Så jag ska äta det här snabbt. Kör lite FIFA. Jag kan visa mitt nya rum faktiskt. Det är exakt samma möbler som i gamla rummet. Men här är min säng då. Det här rummet är typ så här. Ja, det är lite större. Det här rummet är på 10-12 kvadrat. Det gamla rummet var på 8. Och jag är jätteglad att min mamma kunde fixa det här. Hon har inte köpt lägenheten, en hyresrätt. Men hon fixar det ändå. Förstår mig, det är så här. Tack mamma. Det är så jag tänker. Tack min fina mor. Bygger upp det här. Jag ska bara ta bort lite tvätt. Eller ta bort min ryggsäck. Jag känner mycket FIFA-karriärläge. Jag ska passa på att köra den direkt. Så jag har allt kast emellan. Så här, det här måste tvättas. Det är gymkläderna. Är det då gymkläderna? Jag ska liksom bara lägga på dem här. Så, skitbra. Nu ska jag bara äta i lugn och ro. Sen möter jag när jag går i tvättstugan så blir det skitbra. Och nu väntar jag på tvätten i alla fall. Min tid börjar snart, om 2-3 minuter. Jag sitter bara med min tvätt utanför. Jag tvättar på dörren så man kommer in dit i alla fall. Eller tills klockan är 7. Eller 4. Tills klockan är 4. För att det är då min tid börjar. Så jag får sitta här i någon minut. Jag har ingen t-shirt eller någonting under här. Så det är lite kallt. Alla allting är inne för att tvättas som sagt. Annars är det trevligt här för att tvätta det här. Man ser igen, det bränner inte illa. Så folk ser ju vad jag gör. Jag hatar att folk kan se mig, jag kan se dem. Det är det enda. Fy fan vad jag hatar att testa det. Jag hatar dem, alltså. Man ser rakt igenom, det är liksom det lite folk som går här. Alltså, de ser mig helt, alltså, när jag har ryggen emot. Det gillar inte jag. Där kommer ni se det här, men jag lade in första tvätten i tvättstugan. I alla fall var kaos. För jag vet fan vad i början, för att jag måste betala först. Det finns som att gå in i byggnaden bredvid för att blippa och sen ta start därifrån. Inte bara blippa där. Jättekonstigt. Nu ska jag köra till FIFA-karriärläge med sådär där tvättas. Jag har typ 4 maskiner att tvätta. Men jag kör som lag kör jag Milan, såklart. Och här ser vi flygande butrarna. I alla fall. Men jag kör som Milan då. Det här är min uppställning. Spelartrupp. Jag har Leal som vänster ytter. Jag har Rashford som attack. Sen höger ytter Messi. Som är Modric. Vi har Wood. Han är akademispelare som jag lyfter upp. Vi har Benacer. Vi har Hernandez. Theo Hernandez. Gabi Amaygan. Eller Mike Mignon som de säger. Kjær, dansk namn. Och det här är min trupp. Och ni som fattar nu FIFA nästa karriärläge. Ni kommer gilla det här. Vänta. Här. Nuvarande budget. 421 miljoner euro. Veckobudget 1 miljoner euro. Utgifter denna säsong. 47 miljoner. Totalt 5 dagar. Ser ni? Det är vecka 15. Det är jättebra ska jag säga till er. Och jag har fått tvättmedel på telefonen. Så det är bra att köra som Milan och sen som landslag kör Italien. Lite komiskt fan. I alla fall. Men mycket i alla fall. Det är inte varför jag säger det. Jag säger bara när jag spelar in. Okej, Oshima släckte Arsenal. Haaland sitter. Okej, den är självklart verkligen baserad också.
Det här är egentligen mammas tröja, eller så här kofta, eller, eller jacka om man kallar det. Men den är alldeles för stor för mig. Jag köpte den på herravdelningen, lag 157. Vänta, i Napoli. Napoli ligger ett i turnering. Napoli ligger ett i turnering. Jag ska vinna den såklart. Men jag öppnar en till clean drink. Och jag tar upp en mat i alla fall. Så allt i aho. Det är typ det jag säger nu. Hörrni, den här videon tar slut när jag har fin kräm i ansiktet och lallar inte med mig. Men jag ser redigera videon nu. Tack för att ni kollade. Hej då.